Ja, det känns bra ändå tycker jag. Jag har haft skadan jag har haft i låret här och läkt nu, så att det känns bra på det sättet. Så det är väl bara lite svag på andra ställen, så det är väl lite försiktigt här i början. Det är en smygstart här än så länge. Det är helt läkt, bristningen i låret? Ja, den är helt läkt. Så jag ska bara få igång resten av kroppen här nu. Men det är ändå några veckor kvar här till matcherna börjar, så jag vill absolut inte stressa fram någonting här. Men du räknar med att kunna vara med i omstarten borta mot Häcken, eller? Ja, så har det känts hela tiden här. Egentligen sen kände mig bra precis innan vi fick ledet här, men då ville jag inte riskera någonting där, så att jag har väl haft det i tankarna hela tiden att det är omstarten som har gällt ganska länge nu. Nästan hela vårsäsongen gick sönder när låret brast. Anton Wede har varit saknad i HIFs 11, men när omstarten är här, 5 juli borta mot Häcken, ska Fagerstasonen äntligen finnas tillgänglig för Henrik Larsson igen. Efter 10 dagars ledighet fanns han med på uppvärmningen när HIF återsamlades under måndagen. Ja, jag har varit uppe hos släkten lite i hemtrakten i Fagersta där, och samma stad som dig där. Och Stockholm några dagar och hälsa på lite kompisar. Så det har hunnit med lite träning. Jag har varit tvungen att träna lite också här för att ha kroppen stark när man kommer tillbaka här. Så det har varit skönt att vara lite ledig ändå tycker jag. Fagersta, har du varit ute på den planen som du och brorsan Kalle faktiskt växte upp med? Den lilla, nästan hemmagjorda fotbollsplanen? Ja, det blev några minuter där med småkusinen där som vi hann spela några minuter där. Så det var kul att komma tillbaka dit. Du kände igen underlaget? Ja, man kan ju alla de här, exakt hur planen funkar. Man kan ju varenda litet strå där, så det kändes igen. Jag ska försöka visa några bilder på det där som jag faktiskt har. Den är skärmig plats, men den är inte i toppskick om man säger så. Nej, precis. Man fick lära sig att hantera bollen på ett bra sätt ändå där. Vad har du för förhoppningar då inför hösten nu när du ska komma tillbaka? Ja, vad ska jag säga? Jag vet inte riktigt. Jag har tagit ganska kortsiktigt här nu och ser väl fram emot egentligen första matcherna bara och hoppas att ska kännas riktigt bra. Såna här riktiga målen har jag inte satt upp än, men det är såklart jag hoppas att det ska gå bra för mig och laget som vanligt. För det börjar ju bra för dig. Tror du det är svårt att komma tillbaka till den formen du hade? Jag hoppas att jag ska kunna komma tillbaka i samma form här. Jag hoppas till och med att det ska kunna vara lite bättre form, för jag kände att jag hade lite mer från förra året i Falkenberg kvar i kroppen där, att jag tyckte det var en ganska bra start ändå, men jag kände att jag hade mer att ge, och jag hoppas såklart att jag ska komma över det. Så att,